Årets julvärdar Erik Hagård och Lotta Lundgren har fått en hel del kritik. Bland annat har tidigare julvärden Arne Weise uttryckt sin ilska mot att TV-duon inte gör sändningen live på julafton. Och nu gör programledaren David Hellenius en kupp mot Erik och Lotta. På sin Instagram säger TV-profilen att han ska tända ett ljus samtidigt som julvärdarna i SVT. I klippet skämtar David Hellenius om att han är nervös inför uppdraget. Nu hyllas han stort av sina följare som älskar tilltaget. TV-legendaren Arne Weise har tidigare sagt till Aftonbladet att han blev upprörd när han hörde att årets julsändning är förinspelad. Han sa också att han därför kan bryta sin tradition som tidigare år varit att ringa upp julvärden före sändning. Något som Erik Haag tagit med ro. I Aftonbladet svarade han att det går bra även om Weise inte ringer upp.